100 meter kvar till start. Bilen har släppt fältet i V5:ans andra avdelning. Mycket snabb ut. Storfavoriten 3 Edit som går mot ledningen. Utifrån kommer 8 dollarzon. 8 dollarzon tar över följd av 3 Edit. Sedan på innerspår 2 Widowmaker. Galopp i starten 7 Cotton Trader. På väg framåt i tredje spår, eller hängande i tredje spår, är nummer 5, He Never Walks Alone, som backas ner i kön. Först i andra spår, en bit ner, finns nummer 4. Slutspurten har bakom sig i andra utvändigt nummer 10, All Gentlemen. Tredje utvändigt 12, Frozen. 500 meter på 15,3. Då är favoriten 3, Edit, på väg att ta över med drygt 1500 meter kvar. Leder nu följd av 8, dollarzon. Tredje invändigt 2 Widowmaker, först i andra spår 4 slutspurten. Där bakom som 2 i andra spår följer nummer 10 All Gentlemen, tredje utvändigt 12 Frozen. Attack i tredje spår kommer nu från nummer 6 Action Station som satt djupt ner i kön. 3 Edit kommer här, passerar varvet på 17,3. Fortsatt i tredje spår 6 Action Stations, utvändigt ledaren 4 slutspurten, ryggledaren 8 dollarzon, andra utvändigt 10 All Gentlemen, tredje invändigt 2 Widowmaker, tredje ut för nummer 12 Frozen, fjärde utvändigt 11 Horizon. De är ute på slutrundan. Strax ut på den sista bortre kommer ledande 3 Edit som har 4 slutspurten utvändigt i rygg på ledaren 8 dollarzon, fortsatt i tredje 6 Action Stations. Utan lucka i andra utvändigt just nu nummer 10 All Gentlemen, följd i andra spår av 12 Frozen, 1500 meter gick på 16,7. Då nummer 10 All Gentlemen ute som tvåa i tredje spår, nu attack i fjärde spår från nummer 10 All Gentlemen, samtidigt som ledande 3 Edit är mitt i slutsvängen, har 350 meter kvar. 10 All Gentlemen rundar i spåren, kommer fram som tvåa när klockan ringer för 3 Edit. Nummer 3 Edit leder. Här kommer 10 All Gentlemen i vida spår vid upploppets början. Ryggledaren 8 Dollar Zone. Nummer 3 Edit leder 8 Dollar Zone. Viks ner på stretchen och utmanar. Det står mellan Edit och Dollar Zone. 50 meter kvar. Edit eller Dollar Zone. Bäst fart har nummer 8 Dollar Zone. Diskvalificerad nummer 2, Widowmaker. Resultat lopp 5, V5 2. Bolfabs lopp här segrade nummer 8 Dollarzon och Peter Ingves. Tvåa blev 3 Edit Åke Svanstedt. Trea nummer 12 Frozen Ola P. Samuelsson. Ordningsföljd 8, 3, 12. Segrande Dollarzon är uppfödd av Torbjörn Olsson och Madeleine Olsson. Ägd av stall Gnällund HB. Tränad av Veijo Heiskanen och ikväll körd av Peter Ingves. Vi hälsar hela kretsen kring Dollarzon. Välkommen till vinnarcirkeln för prisutdelning. Prisutdelare är Bo Lundqvist. Varsågoda.
Viola Silas. Gnäller hon? Jo, det tror jag. Det tror jag. Ja, här är lopp 5, Bålfabs lopp. Blir det hemmaseger för Veijo Heiskansens tränade häst Dollarzon. Körd av Peter Ingves. Det var en snabb start och ryggledaren. Sen så var det open stretch. Ja, precis. Det var en vanlig vana. Då hade jag nog kört i ledning. Men som sagt, han blev lite pigg där bakom. Jag nästan grubblade på mig själv att kanske jag gjorde fel när jag släppte. Men det var ju rätt. Det såg ut som det var tufft i mål, men du tyckte det var klart. Jag tyckte jag fick grepp sista 50, men det var ju hårt i alla fall. Grattis till den segern. Tackar. Vi har sett segerflering av 8 Dollarzon och Peter Ingves. Här kommer spelresultat eller spelsiffror lopp 5. Segrade gjorde alltså nummer 8 Dollarzon och Peter Ingves för